Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exemptus Biluthyrning, Nyab och Däckia. Ja, Henrik, när ni har fått kika på den första kvartsfinalen, vad har ni sett då? Som jag sa igår på presskonferensen, så tycker jag att vi förlorar mot ett bättre lag för stunden igår. Vi vet att Växjö är ett bra lag. De är bra i anfallszonen och de är otroligt duktiga i försvarszon. Så det krävs mer av oss än vad vi visade upp igår om vi ska slå dem här imorgon. Ändå höll vi matchen till bara ett mål fram till slutet och öppen kasse. Ja, absolut, vi gör en arbetsinsats, sen är det absolut ingenting att klaga på. Lasses målvaktsspel är också jättebra, men för att vi ska skapa mer så krävs det mer av vårt spel. Både med pucken och att vi vill ta den lite mer mot målet än vad vi gjorde igår. Och den här matchen då, som kommer spelas på lördag på hemmaplan, det kommer bli utsålt och mycket drag. Vad förväntar du dig? Naturligtvis att det kommer ut ett helt nytt Luleå Hockey imorgon med hjälp av våran fantastiska publik naturligtvis. Vi vet vilket stöd vi har här hemma, och det ska bli skönt nu efter en vecka på nere i Småland att få komma hem och spela här uppe i Norrbotten. Och de kommer att bära oss fram, och då gäller det att vi också står upp och visar oss från våran bästa sida imorgon. Och det känner jag mig ganska trygg med att vi kommer att göra imorgon. Vi fick se några spelare som inte fullföljde matchen. Går det att säga någonting kring status? Jonathan kommer inte till spel på ett tag här, så att det är väl vad vi vet. Men sen övriga spelare, då hoppas jag att alla kommer att vara med. Och just det här med matchandet och så, hur tycker du att grabbarna tar sig an det? Nej, men jag tycker ändå att vi har ju vetat om det. Placerar man sig i den positionen som vi har gjort, och då vet man att man får spela play-in. Sen är det klart att vi hade önskat att vi skulle ha avgjort det på två matcher, men nu vart det tre, och det är som det är. Utan vi får ladda batterierna här och sova och äta bra och så träna lite grann, och så sen är det bara på ett igen.